Tjena, jag som är DJ Mango. Jag har en 27 cm ballet slak. Hallå, DJ Mango. Han har precis börjat förfästa med ett disco-crew. Vi har fått VIP-rummet och börsen har kommit in. Det rullar in, det rullar in. DJ A, vad säger du? Hej. Hey. Det händer grejer och vi här är våran VIP. Ja, här. Vad är definitionen av VIP? VIP, we are very important laners. We are very important laners, jag vet inte om jag säger med det. Men 100% party, nu kör vi igen. Ha det bra, gott god jul. Hej då.